Välkommen till en ny film. Idag tänkte jag att vi ska fortsätta svara på frågorna som vi hade där på Instagram. Jag svarar ju på alla med ekonomisk koppling på förra videon, och så tänkte jag att vi tar de andra nu då. Den här galgen är ju lite speciell, inte så jättebra som ni ser. Det är ju lite, ja, det är en gammal igenvuxen åker ska jag kunna tro. Så att det har väl egentligen bara vuxit igen, och så nu har det som blivit en skog då. Så att vi ska gallra upp den lite grann. Jag är ganska nära rågången som ni ser här. Den är nog här framme, så att jag ska köra mot den och så sen gör vi ett slinger tillbaka här emellan. Men vi kör väl igång med första frågan. Är det svårt att få anställning då man inte har någon utbildning? Nej, det skulle jag väl egentligen inte säga. Det svåra i det här jobbet, eller i det här yrket, är väl att få första jobbet kanske, så att man får någon erfarenhet. Har man en utbildning är det väl lite lättare att få första jobbet. Men allting handlar ju om man kan köra eller inte. Så kan man köra maskin men är outbildad, så är det väl bättre än att ha gått en utbildning och inte kan köra. Typ. Så att ja, men det är klart, det är en fördel, absolut. Känner du någon smärta i kroppen av vibrationer i maskinen nu när du kört några år? Nej, jag har varit väldigt beskonad från det. Det var väl lite grann när jag var ny kanske. Körde i början, när jag började köra skördare. Så satt jag mycket och kanske höll på med, ja, kolla mycket liksom på sidan och parera med nacken och sådär. Så att jag hade väl lite ont i nacken, men det är ingenting jag har känt av nu senaste åren här. Jag har lite problem med tummen, men det är på grund av andra skador. Det har ingenting med maskinkörningen att göra. Sen blir det väl inte bättre av att jag sitter och kör maskin, men nu har jag ju det här nya IBC då, som för övrigt inte funkar jättebra än så länge, men jag hoppas Komatsu får till det här snart. Så att det underlättar ju. Då behöver jag inte ha tummen på vippan och använda den hela tiden då. Hur svårt är det att köpa in egen skog som entreprenör, alltså egna virkesköpare och bara hugga eget? Ja du, det är nog inte jättelätt skulle jag säga. Det är ingenting jag har någon erfarenhet av, men jag känner väl till några som har gjort det och gått den vägen, och det verkar ju funka jättebra. Jag tror man dock ska vara förberedd på att det är ganska mycket. Det är nog inte bara så lätt som att man går och köper lite virke, utan det är nog mycket liksom administrativt med alla regler och certifieringar och få allting att stämma, och man måste säkert ligga ute med en hel del pengar och sådär, så att det är väl ingenting jag har någon plan på att göra i alla fall. Just nu. Vad behövs för att få köra skogsmaskin? Ja, det behövs nog egentligen ingenting om man ska hårdra det. Grönt kort är väl ingen nackdel, men jag tror heller inte att det är ett krav, utan det är väl typ grönt kort eller motsvarande erfarenhet. Något sånt tror jag det står om man ska vara noga, men absolut, grönt kort är ju väldigt bra att ha. Hur många timmar kör du på en vecka? Ja, det har ju blivit helt klart mindre än vad det var i början. I början är man ju kanske så illa tvungen att jobba lite mer så att man får någon snurr på firman. Och så sen nu när man har fått igång det så kan man jobba lite mer normalt. Men det blir väl ändå ganska mycket i alla fall. 40 G0 plus brukar väl försöka få. Sen är det mycket andra timmar som inte är maskinkörning. Men ja, ungefär minst 40 timmar i alla fall. Ska du skaffa fler maskiner längre fram? Ja, men det är väl ändå en plan. Sen när det blir vet jag inte, men jag har väl inte superbråttom, men tanken är väl att utveckla firman på det sättet. Det handlar ju bara om att man ska hitta bra chaufförer. Gör man det så finns det ju ingenting som hindrar det. Vad för tips har du för nybörjare som ska lära sig köra skördar och har kört skotare i 2 år? Nu är 15 år. Det var jäkligt bra jobbat. Jobba så pass mycket och vara 15 år, då ligger man väldigt långt fram.
Så att du är nog på god väg. Och jag brukar väl ändå rekommendera att göra som du har gjort. Det var väl lite så jag gjorde. Börja köra skotare och så sen hoppa över lite smått i skördan. Jag började ju köra bara liksom när det inte fanns virke så här på kvällar och helger. Och så sen fick jag köra mer och mer skördar och till slut så började jag köra på heltid. Så att då har man ingen press på sig heller och kan ta det lite lugn och ro. Och lära sig. Ska du börja hoppa in direkt och sitta 10 timmar i en gallring så blir det nog ganska slut i huvudet. Det kan nog vara bättre att småköra lite i början för att sedan gå över på mer och mer då. Men det är väl egentligen liksom att lära sig från grunden, inte stressa i början utan lär dig göra låga stubbar, lär dig lägga virket hyfsat snyggt. Lär man sig allt sånt då kommer ju farten komma. Det låter lite klyschigt men så är det. Vad tycker du om John Deere och Rottne? Jag har väl inte jättemycket erfarenhet egentligen någon av dem, men John Deere har jag ändå kört lite grann. Inte på så full tid, men jag hoppar mellan lite och provar lite. Och Rottne har jag aldrig provat, men Rottne känns ju lite som en kopia på John Deere. En lite sämre John Deere, bara om man får det man har hört liksom. Så att Rottne är väl ingenting jag är jättesugen på. De känns lite stora och klumpiga i gallring. Då känns John Deere smidigare och lite mer utvecklad, lite mer i framkant. Men John Deere har väl riktigt fina maskiner och därför vi egentligen inte har kört John Deere är väl mest för att i gallring så tycker jag skördarna har nackdel när den har kran framför. Och sen har det ju varit det här med paletterna, knapparna, att du inte har kunnat ändra inställningar och att du har fått sitta liksom med fingrarna så här. Det är ingenting jag har velat gjort. Men nu har de ju löst det, fixat det problemet med nya paletterspakar. Och så har de ju börjat med midi-lås, inte bara en sån här klassiker som de har haft förut, utan nu har de en stabbcylindrar tror jag. Så att John Deere är ju riktigt intressant, absolut. Och skotarna ser ju riktigt fina ut. Speciellt de här nya H-modellerna då. Och det blir väl mer och mer när de kommer till de här mindre maskinerna också då. Så att just nu tror jag de bara finns i stora. Så det är fina maskiner. Och så gillar jag de här inställningarna man kan göra på dem. En Komatsu så har du lite svårt, du får inte ens se hur mycket, du får inte ens se vad du har för hydrauloljetemp. Utan du får bara se liksom en stapel. Samma med motortempen, man ser bara en grön stapel. Och sånt stör mig lite grann på att man liksom inte ens får se hur varm sin egen maskin är. Och så kan man väl inte göra jättemycket inställningar. Och det kan väl egentligen inte en tekniker heller. Man kan göra lite mer grejer men man får väldigt lite mandat liksom att ställa in grejer. Utan det finns liksom inte så mycket att ställa in eller göra personligt. Så att det är en klar nackdel och där har ju John Deere riktigt bra. Du kan ju ställa in allt möjligt till detaljnivå liksom. Så att ja, det gillar jag med dem. Och så har de ju bra aggregat och IBC:n är ju bra. Så att ja, men det är fina maskiner. Hur svårt var det första året med ekonomin? Var det jobbigt och svårt? Ja, det var väl helt klart tuffare. Nu gjorde jag ju så att jag inte tog ut så mycket lön, eller ingen alls. Så för mig gick det ju väldigt bra på det sättet. Jag behövde liksom inte pengarna privat. Jag var på ett ställe i livet liksom. Jag har inga barn, inget hus. Ingenting som kostar privat. Så att jag kunde lägga all min energi och kraft och pengar i firman då och fortsätta utveckla den. Så där sparar man kanske in något år liksom i och med att man inte behövde ta ut någon lön då. Sen kanske inte är jättesmart så egentligen skattetekniskt, men ja, så valde jag att göra. Det kändes bra då. Så det är väl ingenting jag ångrar. Varför inte JD med all programvara som de har? Ja, men det var ju lite som jag nyss svarade på att det har väl egentligen inte varit en alternativ tidigare, men ja, de börjar väl bli mer och mer intressanta. Och programvaran är som du säger väldigt i framkant. Hur ska man komma igång som skogsmaskinsentreprenör?
Ja, men där är väl kanske som det vanligaste och som även jag gjorde, att man börjar med att hyra ut sig som chaufför för att bygga upp lite kapital och kontakter och sånt där. Och sen kan man ta nästa steg och köpa antingen en maskin då, till exempel en skotare och börja skota backen någon, eller så köper man en maskingrupp då. Så att, ja, men det skulle jag väl ändå rekommendera. Börja hyra ut sig som chaufför. Ska se. Är det svårt för en grävmaskinist som grävt i 13 år att börja köra skördare? Mycket att lära. Ja, det är väl ändå en del kanske. Det är ganska stor skillnad. Kan man köra grävare har man ju lite kranvana. Så att det är väl en fördel, men jag skulle väl kanske inte säga att man har supermycket hjälp av det. Det kan ju nästan ha varit nog så bra att man har den skogliga kunskapen istället liksom. Det tror jag kvittar, men absolut, har man kört grävare har man kanske lite känsla för kran och maskiner så att det går lite bättre. Men det är väl ganska mycket ändå. Jag hade väl kanske inte hoppat direkt på skördan, utan jag hade nog börjat med att försöka lära mig köra skotare. Skördare är ju inte bara krankörningen, utan det är ju även massa aggregatkörning. Och sen är det mycket där till som du ska lära dig. Hur du lägger upp avverkningen och sortiment och allt sånt. Så att, ja, man kan ju som ställa till med mer i en skördare. Så att, ja, jag rekommenderar alltid att man börjar köra skotare. Sen hur länge är svårt att svara på. Vissa kanske ett halvår, vissa kanske i några år. Och det beror ju på också om det är gallring eller slutavverkning. Roligaste du fått höra att folk har sagt om ditt företag? Det var en rolig fråga. Ja, vad ska jag svara på den? Man har ju fått höra en del roliga grejer, men det är väl oftast kanske missuppfattningar eller att någon är lite avundsjuk och inte förstår hur det funkar eller så. Men en rolig grej jag fått höra är väl att någon hade sagt till någon, liksom, någon trodde att min farmor hade köpt maskinerna åt mig eller varit med och betalat maskiner. Jag vet inte riktigt vart det kom från, men det var ganska roligt i alla fall. Min farmor har hjälpt mig väldigt mycket, men just att köpa maskinerna så har hon inte hjälpt mig där. Så att ja, de har jag köpt själv och skogsbolaget har borgat för dem, men det är fortfarande firman som äger dem, precis som på ett vanligt. Hallå. Nu är vi tillbaka. Kameran råkade dö så att det var ett litet avbrott. Men det är väl typ samma huggning. Så att vi kör väl vidare. Vilken årstid är det roligast att köra i? Ja, den var svår. Jag skulle säga våren är väl som liksom finast att köra i. Det är bäst väder, det är som lagom varmt, lagom mycket snö. Men rent liksom produktionsmässigt och för företagets bästa så är väl sommar det roligaste på det sättet. Man får bäst flyt liksom. Så att ja, sommar är väl ändå svaret då. Får du mycket hat? Nej, det är väl väldigt sällan faktiskt. I alla fall som jag får det direkt till mig. Sen är det väl säkert mycket hat så liksom som man aldrig får veta, men nej, inte det. Jag klarar mig bra där. Ska se. Hur tycker du en stark och motiverande chef ska vara mot sina anställda? Ja, det är väl liksom i den här branschen är det ju ganska viktigt tycker jag att man är rättvis. Det är lite speciellt när det är en sån här bransch kanske, att det är liksom prestationsbransch, ackordsmässigt liksom. Så att jag tycker man ska vara rättvis, för alla vet ju, alla ser ju så tydligt liksom vem som hugger mest och hit och dit liksom. Så att vara rättvis, och sen tycker jag att man ska vara
delaktig själv. Det är ju inte en bransch där man kanske kan sitta hemma och bara styra från soffan liksom med en järnhand, utan man måste vara liksom delaktig, vara med i firman, liksom vara med i verkligheten och kanske hugga lite själv. Man behöver väl kanske inte köra, det är mycket annat att göra beroende på hur stor firma man har, men försök i alla fall köra lite maskin själv så att man är ute liksom i verkligheten och är med om samma grejer. Då tror jag att man får bättre förståelse som chef också. Så att ja, det är väl kanske de två viktigaste grejerna enligt mig då. Jag undrar om det finns möjlighet att få köpa en mössa med din logga. Just nu har vi inga mössor, eller just nu säljer vi som ingenting. Men det kommer faktiskt en liten nyhet om det här framöver, så att inom kort kanske det är möjligt. Få hålla er uppdaterade på framförallt Instagram. Det är väl där grejer brukar komma först. Så att ja, inte just nu men kanske snart. Vill gärna ha en pro-video, alltså GoPro på huvudet. Och det har vi provat några gånger. Det har väl inte blivit jättebra, så jag tror aldrig vi har släppt en sån. Det blir väldigt skakigt för man sitter och hugger och far och kollar upp och ner och sidan liksom, så att det vart inte jättetrevligt att kolla på. Nu har vi dock en nyare GoPro så att vi skulle kunna testa med den. Den har lite så här skakreducering, så att den kan vi prova med, men jag tror nästan att det är bättre att ha en fastmonterad som den är nu, antingen där eller i framrutan. Jag brukar ju ha en här, men tyvärr så har jag slarvat bort den där sugproppen, så att jag ska försöka leta åt den till nästa gång. Så att jag får väl ursäkta kanske vinkeln som är nu, det är väl lite sämre, men ja, det fick bli så den här gången. Annars skulle man ju kunna ha en magplatta kanske, att du har den på kroppen, då skakar det lite mindre. Så att ja, vi får se. Vi kan prova, men jag vågar inte lova att det blir något bra, så att vi får se. Kör ni rullande band på maskinerna? Måste jag kolla vad jag gör. Kör ni rullande band på maskinerna, alltså att man kör natt, någon kör natt och andra på dagen? Ja, vi kör ju skift. Då är vi bara 3 stycken för tillfället, så att en maskin går ju varannan vecka, inte skifta, men vi kör ju skift, så att en kör förmiddag och en kör eftermiddag. Sen står de på natten då, mellan 00 och 05. Så att nästan rullande, men inte hela dygnet runt. Hur gör du med samarbeten? Ja, det är väl som jag sagt någon gång tidigare också, att jag har ju inte jättemånga samarbeten så. Den här liksom kanalen är ju ingenting som är någon viktig liksom del för mig inkomstmässigt, utan det har ju mest blivit som en rolig grej som har blivit lite större kanske nu sista året, men är det ett samarbete som jag känner passar in på kanalen eller att det är någonting jag står bakom, så har jag väl gjort några samarbeten, men jag har även tackat nej till några, så att det är liksom ingen viktig grej för mig så. Det är inte så att jag måste göra massa samarbeten för att tjäna pengar, men känns det som en bra grej och något jag står för, så kan jag absolut göra några sådana. Och det är väl kanske framförallt om det är någon liksom produkt eller någonting som liksom används inom den här branschen, så vill man ju verkligen testa den noga och se så att den funkar, så att man står bakom den. Och sen är det väl som alltid att bara för att någonting funkar för mig behöver det ju inte funka för alla. Det kan ju bero på vilken maskin man har eller vart i landet man är eller så, men ja, jag vill i alla fall prova den så att jag känner att jag står bakom den. Sen kan jag som inte göra så mycket mer. Så att så tänker jag. Bra eller dåligt med SCA-metoden? Själv hatar jag den. Ja, det här är en omdiskuterad grej kanske.
SCA-metoden, beroende på vem man frågar så verkar det vara olika vad SCA-metoden är för något. Så säger man SCA-metoden att det är att man kör med slingor och inte, då tycker jag att SCA-metoden är bra. Säger man att SCA-metoden är i vilken ordning man kör slingorna, så tycker jag att den är urdålig. Så att ja, både ja och nej på den frågan. Men jag gillar att köra med slingor, så att det gör jag. Sen vill jag ju ta slingorna i en annan ordning än SCA-metoden kanske. Men jag tror att det viktiga för SCA är att man kör med slingor och inte i vilken ordning. Du är kingen, ja, du är också kingen. Hur högt värderar ni och även SCA att man underröjer före en avverkning? Ja, det är väl kanske egentligen mest skogsägaren som bestämmer. Varken jag eller SCA. Men det är klart att jag alltid rekommenderar det. Det blir ju framförallt snyggare resultat. Det är väl den största anledningen. Sen blir det väl även billigare avverkning. Sen om avverkningen blir så pass mycket billigare så att det täcker upp hela röjkostnaden direkt, skulle jag väl kanske inte påstå. Men räknar man då in liksom framtida ekonomin, värdet i skogen, mervärdet i och med att det blir bättre gallrat, så tror jag att man verkligen tjänar pengar på att förröja eller underröja. Sen i slutavverkning är det väl inte lika viktigt kanske för resultatet, men ja, det är väl lite viktigt där också. Det blir ju lättare för att markbreda sen och sköta om det liksom och plantera och sådär, så att det är nog även en bra grej där. Det skadar aldrig att ha bra koll på sin skog och skött den väl från grunden liksom. Och gör man det, att man röjer tidigt, då blir det heller aldrig ett stort problem, utan väntar man till sista stund så att det båda har blivit 8000 röjstammar per hektar plus att de är liksom 6 meter höga, då börjar man ju ha ett riktigt problem, för då blir det väldigt dyrt att både gallra och röja. Så gör man det liksom underhållande hela tiden och i tid, så blir det nog inte jättedyrt heller. Speciellt inte om man tycker det är trevligt och kul och får ut och göra det själv. Ja, undrar om det var typ alla frågor, tror jag. Ja, det verkar vara alla frågor. Så att vi avslutar väl frågevideon och så ska jag fortsätta harva på i den här specialgallringen. Det här är en kraftlina här, jag vet inte om den syns på filmen. Det var därför jag gjorde de här lite högre stubbarna, för att inte riskera att pissa sönder den här staglinan. Det är lite onödigt. Så att ja, vi kör på det, så ses vi i nästa video. Steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long.